Hejsan och välkomna. Mitt namn är Dumbelu Keka och idag ska vi tala om Sovjetunionen, mellankrigstiden. Ja, så ska vi se vad min kollega Robert Krusiat har att berätta från forna Sovjet. Hej, mitt namn är Robert Krusiat och jag står här i Sovjet. Jag ska ta lite fakta och information om viktiga ledare inom Sovjetunionen då, i mellankrigstiden. Ja, Vladimir Lenin börjar vi med. Vladimir Lenin föddes 1870 i Sibirisk Ryssland och dog 1924. Det var efter det då Stalin tog makten efter Lenin då. Men vi ska prata lite fakta om Lenin. Som man kan se så blev inte Lenin mer än 54 år gammal. Det är inte mycket. Han var en politiker och en marxistisk teoretiker, revolutionsledare och grundare av leninismen. Han var ledare för ett bolsjevikparti och blev efter oktoberrevolutionen ordförande i folkkommissariens råd i ryska SFSR 1917-1924. Lenin la grunden för den sovjetiska enpartidiktaturen. Ja, efter Lenin så kom då Stalin. Han kan nog dela plats med en av de grymmaste männen i hela som någonsin funnits. Men i alla fall, han föddes i staden Jory i Georgien som då tillhörde Ryssland år 1878. Han var det enda överlevande barnet av en man som var påverkad av alkohol och jobbade som skomakare. Han hade väldigt många bröder men han var den enda som överlevde. Stalin blev 1922 den generalsekreteraren i Sovjetunionens kommunistiska parti och övertog då Lenins plats efter Lenins död 1924 i praktiken. Men vissa säger att Stalin redan tog över 1922 eftersom Lenin fick en hjärnblödning då 1922 kunde inte fortsätta på heltid. Han var en diktator och då så kallade en av världens bästa diktator. Han och Hitler som jag sa då kan väl tävla om det som var den första platsen av de grymmaste männen i hela världen som någonsin funnits. Stalin dog när han var 75 år gammal. Ja, han levde längre än Lenin i alla fall. Han dog utanför Moskva och han var inte bara en diktator utan han var också en politiker. Han var världens mäktigaste män och fram till 1953 anser många. Han var formellt en regeringschef från 1951. Stalin byggde om en omfattande personkult kring sig själv. Alltså han var vissa, så fort man sa Stalin så tänkte många på en grym man. Han dödade väldigt många. Han tog väldigt mycket från folk och så vidare. Det fanns statyer av Stalin över nästan hela Ryssland eftersom det var han som bestämde att det skulle vara så. Under Stalins tid så blev Sovjetunionen det näst största industrilandet och mosade Tyskland i andra världskriget. Deras insats i kriget handlade om de allierade. De allierade var de som kämpade mot Nazi-Tyskland, alltså Hitler som Hitler styrde. Alltså Sovjetunionen hade en väldigt viktig roll med de allierade. Tysklands förluster skedde mest i Östtyskland, cirka 80 mest närmaste Sovjet då, i Östtyskland, och där skedde cirka 80% av vinsterna. När Stalin hade makten så organiserades massmord på politiska motståndare och miljontals dog i koncentrationsläger som organiserades som ett led i politiska repressioner som hårdare under hans styre. Stalin var i praktiken då Sovjetunionens ledare från 1924. Men det kanske var som jag sa, redan började att han tog över lite från Lenins tid 1922. Eftersom Lenin dog han fick en hjärnblödning och dog 2 år senare. Stalin var Sovjetunionens ledare fram tills han dog 1953. Och Stalin har gett namn till en gren av kommunismen, stalismen. Namnet Stalin kommer från det ryska ordet stål. Alltså som man märker på Stalin var han en väldigt hård man. Men det kan också innebära att namnet Stalin kommer även från lite från Lenin. Stalins efterträdare var Vitoslav Michlov Motolov. Han föddes 1890 den 25 februari och dog 1986. Det är inte så viktigt att veta om honom, men ändå det är ganska, han hade så viktig roll i Sovjetunionens historia, men det är viktigt att veta om honom eftersom han var Stalins efterträdare. Tillbaka till Belli i studion. Tack så mycket Robert, det var väldigt intressant. Och så ska vi titta på inslaget som jag hade när jag var iväg i Ryssland och filmade om krigsförberedelser.
1924 dog Lenin. Det blev en kamp om vem som ska få makten. Lenin tyckte att man inte borde ha Stalin som ledare. Men trots hans varningar rasar 1928 maktkampen mellan Stalin och Trotsky. Josef Stalin, Sovjetunionens ledare 1924 till 1953. Stalin tar makten i Ryssland och Trotsky blir till slut landsförvisad och till slut mördad. Stalin ville att alla skulle vara jämlika i Ryssland. Han bildade Sovjetunionen så alla fick mycket av allt. Stalin gick enligt ett femårsplan där han ville på 5 år öka 180% av den tunga industrin. Det vill säga han minskade utbudet av det folket behövde mest. Till exempel kläder, mat, tvättmedel och ökade istället tungmetallindustrin. Men Stalin använde sjuka metoder för att få sin vilja egendom. Han mördade en massa människor, även många bra politiker, vilket skulle leda till problem senare. Han använde sig mycket av sin hemliga polis. Han gjorde så att färre och färre personer kunde styra landet. Att det inte skulle finnas adeln och fattiga. Alla skulle liksom vara jämlika. 1930 till 1934. År 1930 utvecklades Sovjetunionens försvarning effektivt och kraftfullt. Speciellt pansartrupper och fältartilleri. I slutet av 1930-talet fanns det redan över 20 000 pansarvagnar. Sovjetunionen var den första i hela världen som tog bruk av luftlandsättningstrupper. Luftlandsättningstrupper är alltså då man hoppar med fallskärm till ett land från ett plan. Idén med utvecklingen var att få tillstånd i militärmakt som var överlägsen i hela världen. Det var allt jag hade med mig för idag. Tackar så mycket för att ni var här. Och vi ses nästa vecka.